lyssnade han på pojsen? Nej, det gjorde han faktiskt inte. Han lyssnade bara på Heavens on Fire. Men han lyssnade ju på Nothing Else Matters. Ja, det gjorde han. Men att han tittade på Mickey Mouse Clubhouse. Och det gick han över den själv. Dora the Explorer. Ja, men alltså, Bounce så här. Det är jättebra. Och Poison. Och Heavens on Fire. Men hur blir det då med Mickey Mouse Clubhouse då? Tittar du på Poison? Japp. Stop, I wanna kiss you. I want it too much. I wanna kiss you with your lips. When I devise your voice. Hörde du? Kanske skulle lyssna lite på lite mer Alice Cooper. Absolut. Jag skulle kunna lyssna på filmer Frankenstein. Jag tänkte någonting med Kiss. I was meant for loving you. Nu vet jag, ligger det? Nej, men vi kanske skulle kunna ta och lyssna på Alice Cooper. Jag sa ju den där pausen. Nej, jag tycker att vi ska lyssna på The Man Behind the Mask. Man Behind the Mask. Det är ju, det är Alice Cooper. Jag pratade med Metallica. Och vi sa att nu ska vi lyssna på Nothing Else Matters. Brä. Metallica. Jurup! Han kommer bara sätta på professor Baltasar åt mig. Ni är faktiskt för små. I alla fall för Jack McStuffins. Jag får ingenting med Jack McStuffins. Hör du att vi ska lyssna på Dr. Smedels? Ja, vem är Dr. Smedels? Vad gör du då med professor Baltasar? Professor Baltasar. Det är ju barnprogram. Alice Cooper, Poison, Man Behind the Mask. Hej! Jag skulle bara vara rädda för att det inte kommer bli någon professor Baltasar här inne.